I veckans podd då blir det fullt fokus på fondsparandet. Vi reder ut alla vinklar och vrå. Hur man ska lägga upp ett fondsparande, hur man utvärderar det, hur många ska man ha och vilka är de bästa branscherna, nischerna, teman inom fondsparandet? Detta tillsammans med Johanna Englund sparekonom på Fondbolagens förening. Och Jag tycker att vi tar och kickar igång det. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Denna gång kommer det bli fullt fokus fondsparande. Jag sitter nämligen här med Johanna Englund, sparekonom på Fondbolagens förening. Välkommen. Tackar, tackar. Kul att vara här. Ja, men kul att ha det här. Kul att få snacka fonder, ett ämne som ligger dig ganska varmt om hjärtat. Absolut. absolut. Fonder är kul. Ja, Fonder är kul. Och Fonder är ju någonting som jag höll på att säga, höll drabbar oss alla. Men Det gör ju det gör <laughs> ja. lite det via pensionen. Men sen har vi ju... Det är ju ett otroligt populärt sätt att spara. Det är ett enkelt sätt att komma åt börsen för den som är långsiktig. Och, för den som är närmare pensionsålder eller tar ut så kan man ha räntefonder. Och sen finns det en hel del fonder däremellan, eller hur? Just det, just det. Och det är ett väldigt engagemang när det kommer till sparande. I vissa fall kanske inte stort engagemang, men det finns många som sparar i fonder. Och ja. Ungefär eh, ja, 70 procent av svenskarna har ett privat fondsparande, så då är det utöver pensionen också. Ah. Så det är mycket fondsparande. Då är det verkligen mycket. Ja. Det, det drabbar oss ordentligt. Ja, absolut. Och, bara spontant sådär, vet man ungefär hur mycket kapital som ligger i fonder? Ja, Fondförmögenheten är nu... på, Vi gick i våras då, över gränsen på 6 000 miljarder. Oh. Eh, så Det är mycket, det är mycket pengar. Så det, vi, har, vi har gått över den där 6 000 miljarders gränsen i, i våras. Då. Så det är mycket pengar. Det är ju nästan lite svårt att greppa. Och Det här ja. är alla svenskars totala kapital i fonder, både privat och via pensionen. Just det. För det är rätt mycket som ligger i pensions... Både jag tänker premiepension men också i tjänstepensioner. Just det. Det, är Absolut. Där, det är där väldigt mycket ligger. Mm. Mm. 6 000 miljarder. Ja. Vad har det legat på tidigare? då? Du ser att det klev över den gränsen. Alltså Det har ju under åren tickat på ganska så bra. Ja. Ehm, och den största... Majoriteten av den här förmögenheten är faktiskt eh, värdeutveckling. Ah, okay, yeah. eh, så Ungefär två tredjedelar av den här förmögenheten är värdeutveckling. en väldigt stor del som vi har fått av den här ränta-på-ränta-effekten som, yeah. som eh, vi försöker tjata in i folk att den är viktig. Exactly. Och det ser vi att den verkligen är. Yeah. Men Så den har legat där runt eh, ja, den här nivån ett tag men nu har den fått en skjuts med senaste utvecklingen på börsen yeah. men också intresset för sparandet. Ja, men det, är ju, det är ju jättefantastiskt att se att svenska fondspararna har blivit belönade av att långsiktigt spara i fonder. Just det. Jag tänkte inte att vi skulle hoppa in så snabbt i det. Jag vi måste ju först bara lite ju Vem är Johanna? Det är lite kul för lyssnarna. Jag tror kanske att en hel del känner igen dig lite från Nyhetsbyrån Direkt. Där Just var du innan du landade på Fondbolagens förening. eller hur? Ja, så Jag började eh, på Nyhetsbyrån Direkt och jobbade där på deras eh, börsredaktion. Ja skrev börsnyheter om, om de börsnoterade bolagen. Um, och sen så landade jag på deras fondredaktion. Um, och Det var ju fantastiskt kul att få vara där. Då började jag också jobba lite i deras studio. Um, och Många som är väldigt intresserade av börsen kanske har kommit över programmet Trading direkt, ja. um, som jag också hoppade in och hjälpte till med lite grann ibland. Um, och sen därifrån då så började jag jobba på Fondbolagens förening. Så det här med fonder har... Det har följt mig lite. Ah. Uh, och jag tycker det är kul, ja. uh, för att det är så himla bra sparform. Men ja, så Jag jobbar på, på Fondbolagens förening nu då, som sparekonom. Uh, och, uh... Och följt dig, säger du. Visste du där redan på lågstadiet att fonder det är mitt life calling? Eller har det liksom <laughs> kanske kommit här lite senare? Nej, alltså, jag sa alltid när jag var liten att jag, min största dröm var att äga en bank. Det var liksom pengar som var, ja. som var intressanta. Wow. Um, och det intressanta. Jag har en tvillingssyster. så jag får väl tacka henne för det här. Men jag var den, när vi var små, riktigt små. Så var jag alltid den som var jätteslösig. För att jag skulle köpa ja. godis, tidning, allt. Ja. Och hon var så sparsam. Um, så jag behövde alltid låna pengar av henne. Så jag brukade låna pengar av henne. Och Sen helt plötsligt en dag går jag in på hennes rum och ska låna pengar. Då har hon satt upp en papperslapp på väggen där hon har skrivit vad jag är henne och räntan på det. <laughs> alltså, och jag var så här, nej men så där kan man inte bara göra. Så därifrån fick jag liksom lära mig då av min, min syster att eh, kanske jag får spara upp lite själv. Ja. Om hon ska börja ta betalt för att jag lånar av henne. Ja. Oh, shit. Så hon var ju banken. <laughs> ja, ja exakt. Oh, wow. Ja, men men, så därifrån, skämt åsido, så har det ju utväxt ja. intresse eh, sen dess såklart. Mm. Men det här är ju, det är ju en fantastisk eh, story och en otroligt eh, bra skjuts så tidigt att inse att shit, liksom, ränta kostar mig, och om jag istället sparar kan jag få den här räntan på räntan Exakt. och få pengarna att växa. Mm. Wow. Är det fortfarande samma förhållande mellan dig och din syster? Är du fortfarande Slösa och hon är Spara? Eller har ja, du <laughs> det är ju så. Hon är ja. jättebra på att spara. Ja. Sen så nu kanske hon tar lite tips från mig. Eller vi kanske pratar ja. om olika strategier. hur man ska lägga upp det. Men jag, nej, hon är nog snäppet ja. vassare med sparkvoten än vad jag är. Alltså, du lever inte för att spara, så att säga, utan du sparar nej. för att kunna förgylla. Ja, verkligen. Ja. Verkligen. Det är, det är lite spännande det där, det finns några olika skolor, det ja. finns de som är, det här är ju ändå sparpodden och föregångaren Ginter och sådär, han var ju otroligt, eh, han le, levde för att spara. Eh, ja men lite så, jag tror inte vi är på samma nivå där. Nej, då och jag. nej jag, är, jag är inte personligen riktigt där heller, eh, jag är ganska sparsam faktiskt, eller jag är lite så jag försöker vara sparsam på vissa ben och sen ibland kan jag vara väldigt generös, både mm. mot mig själv och andra sådär. Mm. Uh, men jag lever inte heller för att spara. Nej, men Jag tror att det beror på. i vissa liksom, tillfällen kan jag nog ja. vara ganska snål. Uh, men uh, jag gillar också att unna mig själv och jag kan unna vissa sparmål. och så, där. Ja. Uh, så jag tror att det gäller att ha en balans. Ja, men det var en intressant uh, liksom background hur du hittade till det. Jag, själv så uh, kommer jag ihåg att vi spelade jättemycket brädspel när jag var mm. mindre. Uh, och En dag, det här var ju ett bra gäng år sedan, men Pappa bad mig att rensa ut förrådet hemma liksom, och ta med alla de här brädspelen hem. Och då visade det sig att de som var mina var just den här finans, eh, aktiemiljonär, Wall Street, spekulation. Alla de här spelen har jag fortfarande kvar än idag. Och jag kommer ihåg att när vi, när vi satt där, och då var kanske 8-10 liksom år, så fick man den här kupongen och utdelning och lite sånt. fattade ingenting, men förstod att eh, jag visste hur man skulle liksom, vinna spelet. Sen även där då kanske du planterar något litet frö. Ja, absolut. Det måste du ha gjort. Eh, och förklara väl varför man sitter här och gillar börs och sparande. Och så här. Idag. Eller hur? Så att, ja, det ser man eh, vad, vad, är det, vad ens historia kan ta med en på. Ja, verkligen. Men idag Fondbolagens förening, mm. vad gör de? Fondbolagens förening är en branschorganisation mm. eh, som verkar för en, en sund fondmarknad i, i spararnas ja. intresse. Och Våra medlemmar, medlemsbolagen, står för ungefär eh, 90 procent av den svenska fondförmögenheten. Eh, så att, eh, ja, vi försöker verkligen se till att eh, fondbolagen sköter sig. Ja. Att de håller alla de lagar, lagar och regler som finns. Eh, men också informera och Det är väl det som är min roll. Då, att Jag försöker informera och utbilda eh, för att svenska ska bli bättre fondsparare. Egentligen. Ja. Och kanske även att organisationen försöker påverka politiker, så det Absolut. finns det rätt förutsättningar för sparande. Och, eh, jag menar, fondsparande historiskt har ju varit en viktig eh, nyckel till, det är inte den enda förklaringen till att svenska medelklassen liksom har rest sig, och så där, men det är ändå en viktig faktor. Att man har en eh, ekonomisk personlig trygghet. Mm. Och Allemansfonderna öppnade upp det där och Just sen att det. det idag är så enkelt att spara. Och, det finns ISK som gör det enkelt att bara komma igång och man behöver inte tänka så mycket på deklaration. Och sådär. Mm. Fonder generellt så behöver man ju aldrig tänka på deklaration. De är ju självdeklarerande även om Precis. man har den här vanliga depån. Mm. Så att de, fonder har ju alltid varit en så här bra facilitator för att komma igång med sparande. Mm. Just det. Har varit och är fortfarande. Ja. Eh, är det I det allra högsta grad. Och Jag tänker så här eh, det var lite tag sedan jag körde ett fondfokusavsnitt. Ska mm. vi inte bara, ska vi börja lite i änden vad ska man tänka på? Alltså, den här frågan får du ju säkert jätteofta. Men vad ska man tänka på när man ska starta ett fondsparande? Ja, alltså Det finns massor massa olika saker som, som man ja. kan tänka på. och, och det beror ju lite på vad Jag vill veta är... exakt alla. <laughs> ja, då sitter vi här i timmar. Ja. Nej, ja, men vi får börja jag... någonstans. Där. Ja, exakt. Så. Men Jag brukar säga att man kan tänka på tre punkter. i alla fall till ja. att börja med. Ehm, och Den ena är då man kan kolla på historisk avkastning. Hur har fonden avkastat historiskt? jämfört det med andra fonder. Sen så ska man ändå vara medveten om att den historiska avkastningen ger inget facit för hur den kommer utvecklas framöver. Men det kan ändå ge en, en riktlinje för okay, hur, hur har den här fonden eh, reagerat på olika marknadshändelser. Hur, hur har den sett ut historiskt? Eh, det är en punkt. Och där kan det väl bli lite viktigare då vilken typ av fond man väljer, om det är en aktivt förvaltad fond där man märker att förvaltaren har en ganska stor eh, inverkan på hur den här fonden förvaltas, snarare än då en indexfond som följer ett specifikt index. Eh, sen så är avgift ja. såklart väldigt viktigt. Men när man pratar om avgift så tycker inte jag att man nödvändigtvis måste bara tänka på billigt, ja. utan du ska också tänka på vad får du för den här avgiften? För att gå och välja en fond utan att kolla på någonting annat och bara kolla på avgiften och välja en fond som har eh, ingen eller den lägsta avgiften man kan hitta, då vet du kanske inte riktigt vad du får. Nej. Um, det kanske inte nödvändigtvis är just den inriktningen som är den som passar dig. Nej. Och du kanske skulle kunna få en bättre avkastning i en annan fond som har en annan placeringsinriktning. Så att man måste kolla vad är det för avgift? och Vad är det jag får för den här avgiften? Um, och sen liksom jämföra därifrån. Och Där kommer vi då osökt in på, på den, den tredje punkten som är placeringsinriktningen. Mm. Så Historiska avkastningen, avgiften och så placeringsinriktningen. De tre tycker jag är viktiga att man, man kikar lite närmare på. Och Med placeringsinriktning så tänker du, är det en aktiefond, räntefond, blandfond? Eller? Börja där ja, ja. Kolla kolla liksom aktiefond, räntefond eller blandfond. Vilken passar mig? Och Sen därifrån så kan man ju jämföra olika aktiefonder. Det finns ju tusentals olika aktiefonder man kan ja. välja mellan och därifrån jämföra, okej, okay, men du ska inte jämföra alla de här tusentals olika fonderna, för det kommer ingen orka göra. <laughs> Utan liksom, narrow it down och, och liksom sila ner det till ett par olika stycken. Och sen jämföra dem med varandra och mm. se, okej, okay, den här riktar in sig på den där marknaden eller den här branschen som jag tycker är intressant. Och sen kollar man på, på de andra punkterna som avgift och, och avkastning. Ja. Okay, det där är tre väldigt bra parametrar för att och liksom kicka igång det och komma väldigt långt i sitt fondsparande. Uh, jag, jag gillar också det. Ja, men dels det här med historiska avkastningen. Mm. Det är precis som du säger. Framtiden är oviss. Det är ingen som vet hur den är. Uh, och det är väldigt Många som säger att ah, men historien säger absolut ingenting. Och, Och men någonting säger den ju verkligen. Alltså Har den här fonden överavkastat? Är det är ingen garanti för att den fortsätter, men den kanske ändå har förutsättningen. Mm. Uh, är det... Ja, men om man tänker så där, är, är det en småbolagsfond så har ju den ändå möjligheten att ha överavkasta en bred aktiefond. En bred svensk aktiefond. För små småbolag blir förr eller senare ju förhoppningsvis då, stora bolag. Då har de haft bra tillväxt. Eh, men, men det är väldigt avhängt om det är aktiv då på förvaltaren. kanske. Just det. Eh, Så det. Har, har det bytts förvaltare så kan det vara intressant att se har det skett någon förändring. i avgiften därefter. Mm. Man kan ju kika lite, sådär, senaste 10-årsspannet, vem eller vilka har varit förvaltare? Och hur av, avkastningen varit under de perioderna? Exakt. Så att Historien säger ändå en del, långt ifrån allt, men, men man kan mm. få en liten hum där. Mm, verkligen. Och jag, är också, jag gillar också den här med avgiften, att var inte dumsnål. Mm. Det finns många bra, billiga, till och med gratis idag, och de är i många fall en väldigt bra så här, basplagg i garderoben. Mm. Eh, kanske liksom basplattan i sparandet. Du, du får en, en, en bred svensk fond eller en bred global indexfond och, och har där liksom en god sund riskspridning. Men sen kan det ju vara värt att ha de här duktiga förvaltarna. För Det finns ju bevisligen duktiga förvaltare. Och De är ju smarta nog att inse att de kan ta ut en för det. Eh, de kommer inte slå börsen varje kvartal kommer inte ens slå börsen kanske över vissa halvårsperioder. eller årsperioder. Men om, om de är, har i, i grund och vara långsiktiga eh, och har historiskt sett bevisat sin långsiktiga färdighet, då finns det faktiskt kanske en anledning att lita på dem. Mm. Men, men, ja, även där, det kommer att skifta sig över tiden. Alla duktiga förblir inte duktiga forever. Eh, några kan bli det väldigt, väldigt länge. Men... Det, det finns, lite, så här, det finns ju lite fler nyanser. Jag tror att det är det vi båda uppskattar. Ja, med, men är. precis. Det är inte bara så enkelt billigt är bra och, och dyrt är dåligt. Nej, utan... det är just det. Och så tror jag att man måste reflektera lite över vilken typ av sparare man är. Ja. Är man en sån som kanske kan följa upp hur den här utvecklingen för den lite dyrare fonden har gått eller inte? Upp till dig att se. Ja. Men kan man följa upp om man tycker det är intressant och kul så tror jag att man kan ha någonting att hämta därifrån. Hur ofta ska man följa upp då? Ja, det där är ju olika. Ja. Jag, jag följer upp i mitt sparande lite olika beroende på vilken typ av sparande det är. Ja. Uh, men jag tror att man, man behöver liksom inte vara nitisk och gå in och kolla allt för ofta. Men om man liksom pensionssparar och har ett sånt sparande... Uh, gå in en gång i halvåret. Ja. Gå in en gång i kvartalet. Det kan räcka med att man kör liksom i kvartalet eller halvåret. Eller... Vad är det man ska kika på då? För Jag är också, jag håller helt och hållet med. Uh, nu kanske jag själv kollar lite oftare. Än så. Ja, men det, är också. Uh, men det är bara för att man tycker att det är lite kul. Ja. Jag månadssparar. Så då... Naturligt så kollar jag, nu har jag automatiserat det, men jag kollar ändå hur mm. de pensionskontorna har gått. Vissa privata konton där jag har fonder i. Men, men jag håller med, kvartal, halvår, ganska sunt. Men vad är det man ska kika på då? Så här, prestationen, för det kan ju vara, den har ju laggat efter ett halvår, ska man sälja då? Det här senaste halvåret, nu börsen är börsen upp 20%, den här fonden är upp 10%. Mm, alltså jag tror att man ska kolla på, man kan ju kolla på olika betyg. Man kan kolla på lite, ja. kolla på liksom lite ratings, har de ändrat? Ah, eh, det. Är det någonting som har skett där? Du kanske köpte en fond som hade ett typ av betyg, och så kanske har hänt någonting och så har den ändrat betyg. Ja. Eh, och så får man dra en, en, liksom en, en slutsats därifrån. Eller om man ser att den här fonden har verkligen underpresterat alla andra som är i samma kategori. Då, eh, är det dags att ändra? På, på fondkollen.se, eh, som är hemsidan som jag jobbar med, där mm. rangordnar vi eh, fonder och har ett färgsystem. Aha. med olika färger på fonderna. Så där finns alla svenska fonder ja. som finns tillgängliga för svenska sparare. Um, så där kan man enkelt gå in och bara skriva in sitt fondnamn. Och så ser du vilken, vilken ranking den, den platsas på utifrån någon... olika tidsperioder också. Ah, Okej, okay. Och då är det typ liksom grön är bra, röd är dåligt? Exakt, ja. so. um, så finns det orange. Så kan det bli visuellt enkelt att se. Ja, ah, men det är ju ändå lite vägledning. Mm. Sen tänker jag så här, liksom, att man kanske ett halvår eller kvartal är ju lite kort att utvärdera. Absolut. Uh, alltså de, Laggar den efter lite nu och sen vet man att ah, så där, förra året gick det väldigt bra, mm. ja, då kanske det finns en anledning till att det går lite, li, lite mediokert bara här nu. Mm. Kvartal, halvår. Man får tänka lite längre. Absolut. Är det pensionssparande och det ska vara 30 år, mm. då har du ändå råd att våga vara lite långsiktig och ha lite tålamod. Gud ja, och sen så finns det många förvaltare som skriver månadsrapporter och ja. månadskommentarer där man kan få en... Är det så att man vill verkligen lära känna förvaltaren och se hur den resonerar kring olika investeringar? För det kan vara så enkelt som att den här fonden eh, jämförs mot ett globalt index, men väljer att inte investera i, i Tesla. Ja. Eller liksom i Apple eller vad som helst. Och att de inte då... Och du Precis, lagga lite efter på grund av att den bolaget Exakt. har varit uppe just nu. Och Då jämförs man mot det inre. Ah. Så Det kan vara massa olika... Ja. Men Det är ett bra tips, för det är just väldigt många som ger månads eller kvartalsrapporter. Mm. Ofta, Det här tycker jag är lite synd. att De finns ju inte så där jättebra distribuerat på ett ställe. Utan man får ju ofta gå till fondbolagens egna sida. Just det. Nu är det inte det så svårt. Mm. Vet du namnet på ditt fondbolag, så är det ofta bara sök fram det. Så mm. hittar du, du kan ofta prenumerera i deras nyhetsbrev. Men jag har själv ett gäng Både fonder som jag är, eh, har i min portfölj, men också några som jag inte har men bara tycker att förvaltarna verkar väldigt smarta. Mm. Så får jag deras månadsrapport. Jag brukar läsa den eh, mest bara för att jag vill veta så här, vad är top of deras mind just nu? Vad är det de tänker? Hur resonerar de? Eh, och där ger de ofta någon kommentar på varför portföljen har gått så si eller så. Just det. Så den är ganska schysst. Mm. Man, eh, ganska många gör det just månadsvis också. Det är bara, ofta en A4-sida, typ, en pdf. Mm. Och Det här ska man väl också mm. säga att det här är ju för de som verkligen är ja. aktiva i sitt ja. sparande, det är verkligen ingenting man måste Nej. göra. Och, eh, men om man känner att man kanske är på väg att eh, byta sin fond för att man inte förstår utvecklingen som har varit så kanske det kan vara ett tips. Och ja. så får man väl se om man håller med att den här förvaltaren har agerat på ett sätt som man håller med om och man tror att det i förlängningen kommer leda till en bättre avkastning. Ja. Eh, så kan det vara, att man laggar ett tag och sen så återhämtar man sig. Just det. Du, och sen Tillbaka till dina såna här tre. Eh, historisk avkastning, avgift och sen placeringsinriktning. Vad är, om Säg att jag nu ska spara 30 års tid eh, och jag är liksom, har ganska hög riskvilja. Vad, vad är en rimlig placeringsinriktning då? Ja, När man pratar om, om fonder så är ju... Liksom, aktiefonder hamnar ju högst upp ja. i riskspannet. Eh, men sen så man... Kikar in lite mer på aktiefonder, så finns det ju aktiefonder som har olika riskklass. såklart. Mm. Um, och desto smalare fonden är, desto högre blir risken. Och Nu riskklassen den här 1-7. Sju är högst, ett är lägst. Vilket baserar sig på historisk volatilitet. Exakt. Och det är det är man ofta, Ju mer det svänger, ju högre risk. Ja, precis. Um, och då... De här riktigt smala, liksom nischade fonderna som nischar in sig på en, en specifik bransch eller specifik nisch, ja. eller någon lite smalare del. De blir ju då högre i risk för att de är exponerade mot en mindre marknad. Det blir ja. ganska logiskt så. så blir globalfonderna eller eh, fonderna som riktar in sig mot hela länder, de, de blir lite lägre i risk vanligtvis. Typ fem eller fyra i vissa fall. Mm. Ja. Eh, så har man ett så pass långsiktigt sparande som 30 år, det är väl lång lång ja. sånt. Eh, jag lyssnade på en annan podd som inte var en sparpodd, där det var några som kom in på det här med fonder, fondsparande och pensionssparande. Och då var de så här helt övertygade att nej, men när man ska spara till pensionen det vill man ju, de pengarna vill man ju absolut inte riskera. Så Där ska man ha så låg risk som möjligt. Nej, nej, nej. nej, nej, nej. nej. Ja, jag fick lov att ja. höra av mig till dem. Ja, det är <laughs> var så här, bra, tack. Ja, för ja. Jag känner att det är, när de sa det, så förstår jag att man kan tänka så. Ja. För att risk är ett så negativt laddat ord. I många fall. Ja, risk är ett, så, det är ett så konstigt ord. När jag hör risk, så tänker jag... Jag ser dollartecken framför mina ögon. Ja. Alltså Risk är ju för mig möjligheten till avkastning. Ja, och Det är så det är, men jag tror ja. att många säger stora liksom, ja. röda kryss. och ja. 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 Eh, Fara. Ja. Det Här kommer mina pengar att liksom riskeras. Ja. Ja, men det är vad ordet betyder. Alltså, mm. så jag, jag fattar varför de tänker så. Mm. Och då är det ju, det är ju, liksom, det är ju tvärtom man ska ja, tänka. Desto ja. längre tidshorisont du har, desto högre risk har du råd att ta. För att det kommer svänga, men med tiden så kommer du också bli belönad med en högre avkastning vanligtvis. Ja. Den är så komplex det där, mm. eh, risk-avkastnings... Liksom fenomenet. Och man, man säger ju ofta, teorin säger ju att de korrelerar, ju högre risk, ju högre avkastningspotential. Men man får komma ihåg att det är potential. Exakt. Uh, alltså risk betyder ju att du faktiskt kan förlora dina pengar. och Det finns för mycket risk man kan ta. Mm. Men volatilitet, just det här med att det svänger. Det är inte alltid risk för mig, utan det är ju mer bara så där rörelse. Mm. Uh, ibland så går vissa aktier ner 20 ibland går de upp 20 Och Egentligen utan att det har hänt någonting superstort eller påverkande. Utan Det kan vara någon som har köpt här eller sålt där. Mm. Så har kursen drivit sig lite i olika riktningar. Och Där är det ju möjligheter som uppstår. God, yeah. Och den som, är, uh, den som är aktiv aktieplacerare den behöver ju då ha lite... Sådär, mod att ta till sig när det är kurser, kurserna har fallit och köpa. Men den största vinnaren, som är också ganska enkelt är ju den som bara månadssparar. I sina fonder. Mm. För när de där kursfallen uppstår, du vet att den 25, då bara kommer det trilla in lite pengar. Där. Ja, ja absolut Och Det gjorde det förra året i mars den 25, april den 25. Vilket här nu, då ett år senare, var ju fantastiska inköpstillfällen. Absolut. Så Den som bara var passiv och hade sitt månadssparande fick fantastiskt. Mm. Så att, eh, stort tack att du hörde av dig till dem. Eh, och Den tål upprepas, den här risk, eh, liksom. risk. Det finns ju möjligheter i det där. Mm. Du ska ha risk om du ska mm. spara lång, på lång sikt. Sen, om man ska nu köpa villa om tre år, vad ska man göra då? Ja, men då, är det ju inte, då, då snackar man om ett helt annat typ av sparande. Ja. Eh, då, då tror jag nog inte att eh, börsen är rätt plats överhuvudtaget. Um, för att för, kolla på förra året. Det var en extrema rörelser ja. um, och jag tror att man har fruktansvärt ont i magen om man, oavsett om man var i en, en räntefond eller i en blandfond eller en aktiefond. Oavsett vilken riskklass man hade så hade man nog ont i magen då. Ja. Mycket uh. gick ner, ja. ja. Även räntefonderna. Mm. Så det sparandet kanske till och med ska vara utanför fonder? Ja, absolut. Det kan ja. vara på ett vanligt sparkonto om man, om man har så pass kort Ja. Horisont kvar. Ja. Nej, men det, det ligger ju någonting i det. Ska du använda pengarna, riskera inte dem. Eh, för mm. Det kan vara så att Du kanske kan köpa två villor, eller så kanske du inte kan köpa någon alls. Ja, men det är exakt. Eh, och du kanske inte behöver två villor, utan Nej. du behöver bara en. Så att, <laughs> better be safe than sorry. Ja, när det kommer till sånt. absolut. Ja. Men pensionen, där det är lång tid, våga ta risk. Mm. Eh, sen är det den uppmaningen vi ofta ger. Sen märkte man ju förra året att man får ju ändå panik. Alla ah, säger cool, hela yeah. tiden att man långsiktig, ha is i magen. Sen kommer kraschen, och då står man ändå där och har sett... Nu har börsen fallit 40 yeah. Och Jag har ingen aning om den ska falla 40 till, yeah. eller nu den ska upp. Det är jättesvårt där att förbereda sig för det, men det kommer att ske även igen. För de som pensionssparar nu, kommande 30 år, det kommer att ske igen. Absolut. Förhoppningsvis inte pandemi, men någon annan krasch. Dyker säkert upp. Och så, det, och vi vet inte om det kommer vara i ett par månader, som det förra gången, eller om det kommer vara i ett par år. Äh, det är också den, ja. Mm. Nu fick vi en ganska kort krasch. Mm. Där det, var, det bara studsade tillbaka sen. Mm. Det var lite panik där i två, tre månader, men sen så, smooth sailing. Mm. Finanskriser har historiskt sett varit i en, två år. Mm. Tre år i vissa fall. Och då är det lite mer kämpigt. Men månadssparandet. Det bara trillar ah, det... in där, så vet du att du köper in dig successivt billigare. När det väl vänder sig, in, då kommer det bli väldigt bra. Precis. Men Hur många fonder ska man ha? Vad är liksom en bra summa? Är en för lite? Ja, så, så här. Två stycken fondtyper som, som är... Det är också de populäraste fondtyperna som, som ja. vi har. Aktiefonder är, är helt klart populärast. Och sen så När man zoomar in på aktiefonderna så ser man att de två fondtyperna som står för en eh, majoriteten av fondförmögenheten i aktiefonder är just globalfonder och Sverigefonder. Um, mm. Och Har man en globalfond så har du en väldigt stor exponering mot hela världen. Där har du en väldigt bra, bra riskspridning från första kronan. Om du då kompletterar den med en Sverigefond så är du också exponerad mot marknaden där du bor och jobbar, som, som vi gör. Mm. Um, och man får ta del av, av den inhemska utvecklingen. Och, och Stockholmsbörsen har varit fantastiskt bra. Ja. Det är en av de bästa, bästa aktiemarknaderna under, över, eh, de senaste åren. Eh, så vi har fått en väldigt god utveckling genom att vara investerade på den svenska marknaden. Så att, Man måste inte ha många fler fonder än det. Man, man får en ganska bra riskspridning om man har eh, de diversifierade fonderna. Sen tycker jag att det är lite kul att kunna hitta lite nischade fonder som kanske har eh, lite mer inriktat fokus på det kan vara specifik bransch eller småbolag. men Det kan vara vad som helst. Mm. Och sen Hur många man ska ha där är svårt att ge något facit på. Men jag skulle säga bättre att ha en än ingen. Ja. Men att komplettera med några som man också tycker är kul tror jag kan vara bra för att få upp intresset lite. Dels få upp intresset, men också få avkastningspotentialen. Just det. Alltså, det är ju en globalfond är ju verkligen bra. Men den kommer ju ge dig ungefär 6 per år. Mm. Alltså, give or take. Mm. Vissa av de här nischade fonderna, kanske kostar lite mer, kanske har lite mer svajig rörelse, det kan vara något år, de går ner till och med, eller två. Men om det nu är en duktig förvaltare och ger avkastning över längre tid, så är den ofta högre än en global fond. Precis. Så det kan ju också vara den anledningen. Men, mm. men det är ju... Ja, det, Alltid svårt att veta vart man kan få avkastning. Hade alla vetat det, då hade alla varit där. Det, ja, men det är ju lite, lite så. Man får ju kolla lite vad man själv, ja. vad man själv tror på. Men, men någonstans då, alltså en, har en en så ganska, då, har man en globalfond och en fond, så har man en bra bas, basplagg i garderoben. Verkligen. Där kan man vara nöjd om man känner att shit, jag orkar inte mer. Nej. Eller så kan man också få liksom slänga på lite andra nischade, där du har lite mer avkastningspotential för att dra upp det, om man bara tänker att en procent mer i avkastning per år över 30 års tid ger ganska mycket. Ja, absolut. Eh, med hjälp av den här ränta-på-ränta-effekten. Så att, det, det kan absolut finnas anledning att våga testa sig ut lite. Då har du både en anledning, du får ha det som morot för att också då läsa på mer och bli Precis. lite intresserad av fonder. Och det är så här, en global fond är ju egentligen inte jätteglobal. Eh, Nej, det är USA. Ja. Så, och så kanske den har några andra marknader som den riktar in sig på. Så om man vet med sig att man, man har några specifika länder som man tycker är, är väldigt intressanta så kan man komplettera med en sån också. Och det är just därför jag också säger Sverige. För att Sverige har en väldigt, väldigt liten del ja. i en global fond. Ja. ja men det, det, det finns uh, Jag brukar ibland säga en global fond, en, en Sverige-fond och en tillväxtmarknad. Uh, och sen där finns det ju ofta indexbaserat idag så du får en låg avgift. Och det är en bra grundplåt. Mm. Men med betoning på grundplåt, det finns bättre alternativ för den som vill lägga lite mer tid och energi. Och, eh, och sådär. Mm. Och på tal om tid och energi. Aktiv versus passiv. Det är den det är, det är eviga debatten eh, när det kommer till fonder. Vet du hur, hur fördelningen ser ut bland svenska fondsparare? Hur mycket mm. är i aktiva fonder versus passiva? Om vi tar aktiefonder. Ja, absolut. Det är en ständig debatt, som du ja. säger, och den, den kan väcka mycket känslor. Ja, det kan det göra. Jag har inte så jättestarka känslor Nej. kring det. Jag kanske borde ha det, I don't know. Men jag tycker att jag tycker båda förvaltningstyperna fyller sin funktion. Ja. De gör verkligen det, jag tycker att det ska finnas plats för båda på en sund fondmarknad. Men hur fördelningen ser ut, då, Största delen är i aktivt förvaltade fonder. Ja. Men... Om man, om man kollar på statistiken, så ser det verkligen ut som att spararna blir mer kostnadsmedvetna. Och nettoinflödet, är. nettoinflödet är...? Det, det liksom stiger. Så om, man, om man kollar på andelen, då, så 2010 så stod eh, indexfonderna för 8 av, av förmögenheten då i aktiefonder. Ja. Och nu, 2020, så är den uppe i 18 så 10 procentenheter ändå har, ja. har det hänt på de 10 åren. Eh, men fortfarande så står aktivt förvaltade fonder för den största delen av förmögenheten. Ja. så En av fem fondpengar ligger i index, fyra av fem fondkronor ligger i aktivt förvaltade. Mm. Men det är ju lite väl kanske förklaringen då att det är historiskt sett är relativt nytt. Ja. Eh, aktivt förvaltare har funnits sedan dinosaurier gick på planeten, inte riktigt, men under ja. ganska lång tid. <laughs> eh, men, men det är ju just i det är tillväxten är indexfonder. Men det är ganska många som köper, då fortfarande aktivt förvaltade. Nu sa jag det som om det var förvånande, utan det, finns ju, det är ju i att de köper det. Ja, men det man kan se är att det, det kan svänga ganska mycket i förmögenheten i aktivt förvaltade fonder. Eh, där Om man kollar på de senaste tio åren då, så kan det vara några år med, med nettoutflöden. Medan indexfonder har eh, konstant inflöden. Eh, och sen, det som jag tycker var intressant var förra året. Eh, för Förra året var ett år då majoriteten av nettoinflödet var till aktivt förvaltade fonder. Aha. Och Det var första gången sedan eh, 2013. Ah. 2013, 2014. Mm. Så oh. det var ett litet skifte där. Eh, att då gick nästan två tredjedelar till, till aktivt förvaltade fonder. Den är spännande. Jag kan, Nu gissar jag bara. Jag har ju Svårt att fråga varje enskild fondsparare hur de tänker. Men jag tänker sådär. De aktiva förvaltare slog ju ändå index eh, under förra året. De som var lite duktiga förvaltare eh, och liksom prickade in portföljen efter raset. Allokerade där, det liksom, tog mest stryk, fick se liksom en ordentlig återhämtningsskjuts. De eh, presterade ju väldigt, väldigt bra. Mm. Framförallt då kanske de lite mer nischade, teknik, småbolag. Eh, ESG eller hållbarhetsfokus. Eh, de är ju ofta aktieförvaltare Exakt. och de hade ju en otrolig avkastning, så det kan ju vara en viss sån korrelation. Mm, gud, ja, och det, det märker man ofta att eh, fondspararna, de aktiva fondspararna ja. eh, följer avkastningen. Ja, de köper där det har gått bra. Mm. Eh, och sen får man väl prata om, om vad man tycker att det är för strategi. Ja. Eh, om det är bra eller dåligt, men, men det kan man i alla fall se, att det, det är en liten, liten trend. Mm. Eh, och, ja, det gick bra för vissa ja. branschfonder, som var inriktade på, på specifika marknader, och eh, där var det stora inflöden. Ja, ja det är ju ja, alltså, sådär det är, Nu är vi tillbaka på lite den här historien inte alltid ett facit för framtiden, så att köpa det som har gått bra, ja, finns det ett momentum, en trend, så att säga, då hänger det ju fortsatt på den. Men uh, ja, man, det, jag tror att det finns inget så här enkelt svar, det där är bra eller det där är inte bra. Utan man behöver nog själv resonera kring, förstå vad jag köper? I ja men verkligen. Och är man långsiktig sparare, ja. alltså, jag skulle skippa att hoppa på trender. Ja, ja. Uh, för trender, det kan gå lika fort upp som det kan gå ner. Och så ja, det är det sant det är väldigt sant. Man försöker hitta, något, Om det inte är en långsiktig trend som man verkligen tror på som man har analyserat fram själv och som ja. man verkligen kan vara trygg med. Ja, men, viss sådär övergång till förnyelsebar energi mm. är ju en väldigt långtgående. Sen kan ju även såna trender få mikrobubblor i sig Just där right. för mycket kapital kommer in och skapar höga priser vilket kommer över en liten tid skapa lägre priser. Mm. Men ja, det finns ändå en lång transformering. Digitaliseringen är en annan. Eh, ja, de här megatrenderna. Mm. På tal om statistik, jag är också lite nyfiken. Vet du ungefär hur mycket av de här 6, miljarderna, eh, 6 000 miljarderna hur mycket är i aktiefonder versus andra fonder? Alltså typ ränte bland fonder och så där. Vi har ungefär... Ja, det är över 60 som ligger i aktiefonder. Ja. Det är ungefär 64 som ligger i, i aktiefonder. Sen kommer fonder och sen har vi ungefär 12-13 i räntefonder. Ah. Och där är det mest i långa räntefonder. Ah, okay. ja. eh, så det är, det är aktiefonder, ah. for ja. the win. Ja. men Det makes sense, ju, för mm. att det är långsiktigt det, det mesta sparandet. Eh. Det är nästan som en, en privatpersons portfölj. Nästan. Ja, det är, inte, det är inte en helt fel fördelning om man har liksom, 10-15 mm. års perspektiv. Räntefonder, en liten del ränta, mycket blandfonder och sen då mesta dels aktier. Mm, precis. Det hade varit intressant. Det är jättesvårt för er att och liksom få ner i blandfonderna hur mycket av dem ligger i aktier och Just räntor. Det, och så där. För det kan ju skilja sig åt mycket beroende ja. på vilken typ av blandfonder. Um, men ja, så det är majoritet ah, man, aktiefonder. Ja. Ah. Ungefär hur många fonder finns det i Sverige? Vet Tillgängliga du. till eh, privatsparare, så är det ungefär på svenska marknaden, ja. 3 000. Oh wow. Det är mycket fonder. Ja, ja det, eh, det är ganska många. Ja, och Det man kan se också, att det, det, det blir ju fler och fler, om man jämför med kanske 20 år sedan. då var liksom majoriteten av, av förmögenheten i Sverige var ju Sverigefonder. Ja, och så kanske det var typ, visst. jag har sett ett cirkeldiagram eh, från fondbolagens förening, där man liksom har, nu vet jag inte exakt vilket årtal det var ifrån, men det var verkligen liksom kanske fyra fem olika tårtbitar Medan nu, du vet, det finns ju så många olika tårtbitar som ska in i varje för att det, finns så många olika, det finns så många fler kategorier att spara i ah, just det. när det kommer till aktiefonder och eh, de flesta typerna av fonderna oh, wow. mm. Så att det blir fördelat på fler olika... Ehm... Men, och Blir det fler fonder eller blir det färre? Det känns ändå i mitt bakhuvud som att det startas en del nytt. Ja, är... men det gör det. Men sen så funktioneras det ihop lite ja, fonder det okay. här och där. De hör man inte så mycket om. Nej, så det stängs ner fonder. Ja. Ja. Så jag har ingen, ingen klar statistik på exakt hur många fler fonder det är. Men jag vet att de, det blir ju mer diversifierat i alla fall. Ja. Det finns olika typer av fonder. Lite nischat. Lite mer så. Ja. Och det är bra. Det är fantastiskt för spararna att man ja. får det utbudet. Det är att... jättebra. Att kunna välja på. Sen är det 3000, det är för många och all, man, kan inte, man kan inte gå igenom alla de fonderna. Går inte. Du, kan uh, inte ens gå igenom, du kanske inte ens ska gå igenom en tiondel. Nej, du, det behövs inte. Nej. Man behöver verktyg för att och liksom nischa ner det. Vi har lite sådana på Nordnet. Fondkollen.se yes. är ett bra. Där kan du också sortera ut på branscher, nischer, avkastning, avgift. Uh, lite andra nyckeltal och mått och sådär. Mm. Och Liksom, vad finns det mer för nyckeltal? Har du någon annan favorit, så där, mått eller nyckeltal som du kikar på? Nej, alltså ska jag vara helt ärlig så är jag, jag, jag kikar jag på, på väldigt få nyckeltal när ja, ja. jag väljer fonder. Jag går väldigt mycket på, eh, om jag ska vara en aktivt förvaltad fond, så går jag väldigt mycket på liksom, historiska avkastningen ja. och förvaltarna. Jag ja. tycker förvaltarna är jätteviktiga, ja, för att det är de som tar beslutet. Ja. Ja, hur, hur kommer de förvalta de här pengarna? Sen förväntar jag mig att de Uh, går in på, på nyckeltal uh, yeah. och kika kikar med lite mer på just vilka aktier de väljer. Yeah. Uh, är så det är ju det man köper in sig uh, i, att de ska vara experter. Det ja, ja, exakt uh, så. Uh, så so då, då förväntar jag mig det. Sen så är det klart att man, man kan jämföra uh, hur många målningsstjärnor de har mm. eller vad de har för jordglober eller uh, vilka olika liksom, betyg de har. Det finns ju jättemånga mm. sådana man kan gå in på, men uh, ja, jag kollar mest på när det kommer till aktivt. Liksom, vad... yeah. Förvaltarna är för typer. Och Jag tror att det där är väldigt sunt. För Det blir så lätt att man, om man är lite ny, så tänker man så att ah, jag måste läsa på om allting, jag måste förstå alla betyg och verktyg. och så där. Och, och Finansbranschen mm. är duktig på att hitta på yeah. många ah. liksom, komplicerade verktyg och tekniker. och sådär. Man får komma ihåg att ingen vet någonting om morgondagen. Ingen vet någonting. Så att eh, bara så där, Ha lite magkänsla, för lita på de här personerna. Där kommer man ju väldigt långt. Och Sen tror jag också att man ska liksom inte ta bort det faktum att man kan byta fond. Ja, ja, exakt. Alltså det är bättre att man börjar ja. spara i en fond och sen kommer på att den kanske inte var den bästa, men förhoppningsvis har du ändå fått lite avkastning under den tiden den har tickat på. Och Sen kan du bara byta fond. Jag, jag tror att Det är dumt att tänka att man ska bli expert eh, innan man vågar börja spara i fonder. Ja. Alla måste inte vara experter, långt ifrån. experter. Ja, men du ska ju köpa in dig på experterna. Så att, ja, men exakt. Äh, det behöver man ju, definitivt inte. Sen är det ju den här, som jag själv har drabbats för många gånger. Att man köper en aktie eller en fond, den går ner, och sen så bara... Jag vill byta den, men jag väntar tills den är tillbaka ja, i alla fall. Jag vet, ja. äh, det är en jättedum strategi. Byt mm. den direkt bara. Har du redan bestämt dig mm. att du ska byta, vänta inte. Utan bara kör. Byt. Mm. Hitta någonting bättre, får du ta igen avkastningen där. Exakt. Snarare att man ska ta igen den i, i där jag förlorade det. Mm. Eh, det. är en av de där eh, heuristics, eller biases, som vi har. Tankevurpor. Ja, gud ja, Och det är så ja. lätt att hamna i dem. Alltså Jättelätt. Ja, ja. Om, om man, någon frågar mig, jag ska, jag ska sälja av lite fonder nu. Eh, jag säljer av dem som har gått bäst. Så man, fundera en gång till. Ja, det är eller, verkligen en bra idé. Ja. Varför har den gått bäst? Fundera framförallt varför den har gått bäst. Ja, ja. Om du tror att den kommer fortsätta gå bäst. Eller inte. Eller inte. Basera det därifrån. Ja. Exakt. Gå inte enbart på att du ska sälja av den på grund av hur den har gått. Utan, ja. Ja, men det är ett bra tips. Du sa lite snabbt där, hållbarhet, de här globerna. Mm. Ja, det, jag tänkte, det, det är en populär trend att spara hållbart. Det är fler och fler som väljer och vill att sitt kapital, de förstår att det, kapitalet har jättestor påverkan. Mm. Vart det kan vara allokerat, mm. vilka industrier det Liksom investeras i. Mm. Eh, hur, om man nu vill spara hållbart, hur ska man göra det? Och Det är kanske fiskar lite efter det, eller så där. hur undviker man att spara i sånt där in, där man tror att det är hållbart, men inte är hållbart? Eller så. Mm. Finns, finns det bra mått på hållbar, hållbart sparande idag? Alltså Jag tycker att hållbarhet är jättesvårt när det kommer ja. till, till sparande, för att just hållbarhet är eh, så brett. Ja. Själva det begreppet är jättebrett. Jag kanske tycker att klimatfrågor är det viktigaste när det kommer till hållbarhet, men du kanske tycker att sociala faktorer är superviktigt när det kommer till hållbarhet. Så att bara där, bara liksom om man hamnar vid det första ordet. Så tycker det finns ingen att... konsensus. Nej. Det. Nej, och sen så blir det ju förhoppningsvis bättre. Det, det, vi har nya EU-regler som kommer på plats och det kommer bli fler med åren, så att förhoppningsvis kommer det bli tydligare. Men just nu tycker jag att det är ganska svårt att veta exakt eh, vad som är hållbart. Och när det kommer till sparande så kan också förvaltare jobba med det på olika sätt. Mm. Eh, man kan antingen helt exkludera vissa typer av eh, bolag som jobbar på ett visst sätt och kanske i en viss typ av bransch. Eller så kan man välja att välja in att man jobbar med grön teknologi eller man jobbar med, med en viss typ av branscher och, och bolag som eh, främjar då hållbarhetsrelaterade aspekter. Eller så har man ett tredje ben med bolag som kanske inte gör varken eller, men de gör försöker påverka bolag som de investerar i, att bli mer hållbara. Ja. Och Det där är ju också jättesvårt att veta då hur de här bolagen jobbar med de här olika frågorna. Däremot så ska det gå att läsa om. Man ska som sparare kunna hitta den informationen om sina fonder. Men det är ju inte så enkelt som att Nej. man kan rangordna på ett jättebrett sätt som fångar in allt. Det är jättesvårt. Men man kan gå, man kan gå och mm. kolla på de här målningsgloberna. Det är ju ett eh, relativt betyg, så det sätts ju inom fondkategorin. Mm. Ehm, så då måste man också vara medveten om att alla fonder inom just den här kategorin får ett betyg ehm, och de fördelas ut eh, lika många i alla kategorier. Det kan finnas en väldigt smutsig kategori, men den bästa fonden där i får ju högsta betyget. Fem ja men jordlobar. exakt, Den får ändå ja. fem jordglober. Ja. Sen så har vi också svanen märkningen som man kan ja. gå in på. Ehm, ja, nej, men så att jag tror att man, man måste återigen fundera över vad är det jag tycker är hållbart, vad är det jag tycker är viktigt. Vill jag absolut exkludera bolag, då finns det fonder som exkluderar. Ja. Ehm, tror jag på påverkansarbete, finns fonder som gör det. Ehm, det är ett nytt begrepp som har kommit ut om ähm, ähm, mörkgröna och ljusgröna fonder. Ja. Ehm, du baserar på det här taxonomi... Oh, och det skriva, er, ja, men, er, europeiska regelverket. Ja, men precis. Så det, det trädde i kraft 10 mars i år. Ja, ja. Eh, och Där har eh, en kollega då på Fondbolagets förening eh, gjort en sammanställning över hur det ser ut. Och 70, jag tror att ungefär 70 procent av svenska fonderna är ljusgröna. Och sen så har vi lite mörkgröna. Så att vi, är ganska bra. vi ja. har länge legat i framkant ja. eh, när det kommer till, till hållbarhet och förvaltning. Eh, och det är ju väldigt kul ja. att vi har gjort det. Så jag tror att man, som generellt sett, behöver inte vara jätteorolig. Men tycker man att det verkligen är viktigt, så då får man nog läsa på lite om olika fonder. Och, se hur de jobbar med det här. Men det är svårt och det är lite flummigt för tillfället. Ja, men det, det är under en transformerande tid tills vi har hittat de bästa måtten. Och så där. Men, men lite kanske det du säger är att hitta din hjärtefråga. Vad är det ja. som är viktigt för dig? Är det påverkansarbete? Om de, du vill vara med där de ställer om? Mm. Eller är det direkt exkluderande? Vilka fokusområden är det viktigt? Det finns egentligen då ganska många fonder idag som har varje olika här liten nisch. Så att Fundera på vad är din hjärtefråga och sök fonder därefter. Mm. Men du kan vara ganska trygg i att de flesta fonder har ett bra fokus. på det här. Absolut. Um, om de inte aktivt sagt att de är en oetisk fond. Men jag tror att det är ganska få som aktivt uttalar sig så där, utan de ja. är... Och Sen tycker jag att det är så intressant, för att för några år sedan så var det väldigt mycket snack om att skulle man investera hållbart så fick man nästan acceptera att eh, man inte skulle få lika bra avkastning. Ja. Det var lite att det var som att eh, ah, men ska du investera hållbart så kan du räkna med lite lägre avkastning. Det är ju inte alls så länge. Tvärtom i ja. många framtidsbranscher snarare, mm. där det både är bättre för miljön och i många fall en mycket mer skalbar affärsmodell, mm. vilket kommer ge bättre ekonomiskt output. Mm. Så att, eh, I många lägen är det till och med framtidsbranscherna. Och förhoppningsvis så innebär ju det också att eh, kapital kommer följa ja. ja. så fort avkastningen finns där. Tyvärr är det lite så. Men, eh, men så är det. Och Sen är det ju, även måste man komma ihåg att du kan ha de här exkluderande som bara fokuserar på de här nya transformerande bolagen, men sen finns det ju ett stort arbete att göra i just omställningen. Mm. Att det kanske har en bättre miljöpåverkan att göra stålproduktion lite mer grönt. Det kommer alltid vara lite smutsigare än bara sådär, någon som sysslar med eh, helt förnyelsebar energi. Men vi behöver stål, och kan vi göra det som vi behöver lite bättre, så kan det ge jättemycket för miljön. Mm. Och fortfarande ge en god avkastning. Mm. För det är förmodligen fler som kommer vilja ha det där stålet om det är grönt. För att vi märker att samhällets efterfrågan på den här typen ökar. Så att man, man kan tänka lite sådär, eh, men känner man att oj, shit, det blir mer labyrint än vad det blir klarhet, då kan man också ta ett steg tillbaka. Eh, mm. och, och bara känna att, så här, fundera på vad som är viktigast för dig. Ett, det allra viktigaste, är att du sparar i Exakt. fonder. Eh, att du får till det där. Mm. Det är det mest viktigaste av allt. Mm. Börja med någonting och sen så kan du gira runt mellan, när du väl har kommit igång och börjat sätta upp det där månadssparandet. Mm. Vad, avslutningsvis, hur ser ditt fondsparande ut? Vad är det, om jag får fråga, har du några så här mål och drömmar du sparar till? Och månadssparar du? Eh. Både och. Jag har ganska upp, uppdelat eh, sparande. Eh, inte bara på olika ISK-konton utan på lite olika liksom, eh, banker och plattformar. Eh, jag pensionssparar långsiktigt automatiskt. Ja. Eh, lägger inte jättemycket tid på det förutom att jag vet att det sköts. Eh, och sen så går jag in ibland bara för att tycker det är kul att se hur mycket det har växt. Ja. Eh, Finns det någon anledning att du väljer flera ställen och inte samlar? Så där, eller? Jag tror Det är att du vill testa. Mm. Jag vill testa mm. och sen så får jag många sparare som hör av sig till mig också och liksom har lite frågor. och då tycker ah. Jag att jag är en sån här människa som säger ”learning by doing”. Jag ja. måste ha lite erfarenhet av de här olika plattformarna för att se vad de har för fördelar och nackdelar och, och vad jag själv tycker om dem ja. och inte tycker om dem. Um, så det är en av anledningarna. Ja, det är smart. Um, och så, ja, men jag har köpt pens pensionssparande på någon och så har jag på någon annan har jag, eh, lite aktier för jag tycker det är kul. Ja. Um, plockat ut några som jag tycker det är roliga att följa. och det är väl som med många andras aktier. Vissa ja. har gått lite sådär och vissa andra har man lyckats komma in i rätt tid och de ja. har gått väldigt bra. <laughs> ehm, och Då är man bara sur på sig själv att man inte stoppar in mer. Ehm. Men hur mycket, ser, hur mycket har du aktier, aktiefonder och räntor? Liksom, kör du majoriteten börs? liksom? Ja, ja. det gör jag. Och ja. alltså, I mitt pensionssparande har jag... Jag har ju fördelarna då som ja. att man ska få jobba i många år till. Exakt, eh, så har man tiden på men har tiden Där har jag bara aktiefonder. Ja. Eh, och sen, men sen har jag också en annan kul grej. Jag har lite annat typ av sparande. också. Eh, men det roligaste sparande har jag med min, eh, min då. Eh, ja. Så Vi har ett gemensamt sparande. Som, det går väl emot då, lite, de här klassiska sparråden som man ger till alla. Eh, kortsiktigt sparande ska inte vara på börsen, men vi har gjort det här medvetet. Ja. Och Vi har en, eh, ett mål med det. Så vi, vi fyller 30 om ett par år och vi har sagt att oh, vi, vi stoppar in tusen spänn var i det här sparkontot. Eh, och så har vi valt en aktiefond som är väldigt hög risk. Ja. Men vi är båda medvetna om det och vi har liksom pratat er om det. Vi har vet att det är hög risk, men vi tycker det är kul. Ja. Och så har vi sagt att hur utvecklingen blir det får avgöra vad vi gör på våra 30 -årsdag. Så antingen kommer vi liksom dra en, uh, en resa till Maldiven ja. och jag kommer få lov att fråga om jag får tjänsteledigt ett tag. Eller så kommer det bli att vi får gå ut på stan och käka en middag. Ja. Who knows? Ja. Men ja. <laughs> vi får liksom se. Av det är resan dit som också är, är lite av det roliga i det. Ja men jättekul. Jag har liksom skickat, det är jag som har fått ansvaret över här. Jag skickar liksom skärmdumpar till Syrien och jag är så här, nu har vi gått upp så mycket. Ja. Ja. Eh, kolla hur kul ja. det är. Så nu kommer vi kunna boka en och, resor. Och här Hur ser det ut då? Är ni närmare Maldiverna eller, eller närmare kor, äh, men Det har gått bra, ja, ja. Alltså, måste jag ändå <laughs> säga. Vi, alltså, ja, det bra, det, ja. Jag tror inte det blir en korvmoj om Nej. vi inte kommer till en liksom, crash. Men det får vi se då. Det är precis då man fyller <laughs> ja, men, sånt där. Jag älskar såna här eh, liksom sparmål. För då känner man med det tillsammans med någon annan. Då har man någon att hjälpas åt och följa upp. Det här är ju jättebriljant. Eh, och jag håller med. De här klassiska råden som, eh, som jag ger, som du ger, som mm. man alltid hör överallt de är ju common sense. Ja. Och de är ofta ganska bra, men det, men det finns ofta en bra anledning att avvika från dem om man är medveten och vet vad man gör. Ja, men det är ju det. Jag tror att det handlar om den här medvetenheten. Att man, man ja. förstår vad man gör och att man också accepterar följden av det. Ja. Är jag beredd att det blir en korvmojsresa? Ja, då, ja. då kan jag placera ja. de pengarna där. Men när jag inte det, så ska jag inte göra det. Nej. Nej. Fantastiskt. Johanna, det har varit otroligt roligt att prata fonder och fondsparande. med dig uh, och Jag är övertygad om att lyssnarna har fått med sig massa bra tips. Och inspiration, om inte annat. Uh, och Det är kul att höra, du och din syster. du började <laughs> någonstans och är ni är fortfarande på den här resan. Ja, ja vi resan tillsammans, får ja, Det har varit ja. jätteroligt att få ja. vara med här och gästa er. Tack så jättemycket. Tack. Och till er lyssnare, ni vet att vi hörs och syns igen nästa vecka. Ciao! Thank you